Vad ska du göra i sommar? Jag ska gifta mig i sommar. Det ska bli jättekul. Om du ska spendera sommaren med en spelare från lag, vem skulle det vara och varför? Jag skulle spendera med Urbom i Farsta centrum. Varför det? Se vad, hur det är i hans trakter. Okej. Vilken spelare tror du kommer överraska positivt i vinter och varför? Jag tror Linus Johansson kommer vara positiv överraskning. Jag har hört att han är stark.